Okej, vi har officiellt gjort den konstigaste investeringen igår. Jag och en polare, vi hade en stammis som skrev till mig som bara, jag har en gammal myntsamling som jag liksom inte vet vad jag ska göra med. Är du intresserad av att köpa den? Och han hade i sitt led köpt av en polare som hade ärvt det från en så här gammal farfar från USA. Så han bara, det är en jäkla massa mynt och de är värda pengar, men jag har ingen jävla aning vad det är. Jag orkar inte sälja dem enskilt och hålla på. Han bara, vill du köpa allting? Så jag åkte till honom, kollade på grejerna och vi kom överens om 7000 kronor. Så jag har köpt liksom en hel säck med mynt för 7000 kronor. Och ja, jag har inte jättemycket tid över. Så jag har också liksom anställt min polare här som idag ska tvätta mynten och börja liksom inventera och fota. Kolla på det här. Liberty Collection. Ja, här ser vi en jäkla massa mynt. Så grejen är så här, vi har spanat ut det här. Det finns vissa värdefulla saker. Här har vi mest värdefulla vinnar med den här påsen. Mao Zedong. Big fan. Här är utom det också. Okej, vi ska visa upp den här. Det här var typ en av de mynten som vi såg direkt redan kan vara värd mycket pengar. Så det här är något som kallas en trade dollar. Och som man ser på den så har den liksom som små hackmärken. Och det här var ett sätt för japanerna när de skulle in i USA sen att testa om silvret var äkta. Så att de liksom hackade in i dem. De kallas typ så här trade dollar with hatchet. Och om de är liksom så här autentiska och att hatcheterna ser ut att vara ordentliga och riktiga, så är en sån här värd ganska mycket. Alltså oavsett vad är det här myntet, vad jag har sett, värt typ mellan 3 och 4 000 kronor. Nej. Och vi har, jag tror att vi har 3 styckna sådana ungefär. Och ja, sen vet vi inte mer vad som finns. Men det finns lite allt möjligt. Så att egentligen under dagen, nu ska vi tvätta mynten och vi ska inventera dem. Sätta upp dem i liksom en Excel-fil för att veta vad som finns. Och sen kommer jag börja höra av mig till liksom massa samlare för att se om vi kan få ett bud på hela kalaset. Innan vi behöver lägga ut enskilt på typ Tradera eller eBay eller sånt där. Nej, nice. Liberty Collection. Lägg in Eagle Sound. Men här kan vi inte sätta med plastgrejerna. Nej, de som är i sån här plast, de lägger vi åt sidan. Och jävligt viktig grej nu. Så nu när Fredrik kommer rengöra de här mynten, då kommer han ju filma allt det här. Och då har vi massa material att ha i undersidan på alla TikTok som Fredrik gör. Så kommer det vara så här cleaning videos. Så man stimulerar hjärnan liksom. Johan syftar alltså på de här videorna när de så här tejpar halva myntet. Och så rengör de ena sidan. Det är som Subway Surfers video. Har ni någon kompis där ute som fattar alla referenser ni någonsin gör? Johan och jag är så. Så att vilken referens som helst. Det kan vara bara en mening. Du vet, han nämnde igår när jag ringde honom och sa att jag köpte de här mynten. Johan bara, det är som det här tvätta myntgrejen på TikTok. Ja, det var och det är liksom så här, då direkt jag bara, man tejpar hälften och tar på tandkräm och allt möjligt. Ja, jävligt nice. Så era vänner där ute som fattar era referenser, håll hårt till dem. Det är uppskattat. Vi blir svara mejl. Ja. Ludde var här och grindade igår på söndag, så han har gjort alla posterbeställningar för idag. Så vi ligger lite före idag. Kolla, här är Gustav den tredje. Ja, det där är ett ganska coolt mynt. Det där vill jag ha som markör. Kulturens konung. Det där vill jag ha som markör när jag puttar. Ja, markör på golfen. Ludde, han är en jävla golfmani. Alltså, han spelar golf varje dag. Och han har skadat sig för han spelar så mycket golf. Han bara lite. Men det är en ny muskel imorgon. Ja. Jag har gjort illa. Jag måste bara visa. Johan, du ska också se. Vi har fått in så här Euromint. Svenska Euromint. Det här är jävligt sikt. Ja. Svenska Euromint. Ja. Kolla skicket. Kolla skicket på det här. Men va? Det där är ju svensk inte... 20 euro. Men vadå, höll vi typ på mig? Ja, jag tror att, att vi skulle med. Ja, för och vi så skulle ju med, men jag visste inte att vi gjorde så att de började produceras. Men vafan, det här måste ju vara skit. Nej, men jag googlade upp den där, en svensk 20 euro. Den där är värd kanske 300-400 spänn. Alltså så här, bara det här myntet. Shit, vad sjukt alltså. Men det här är ju mint condition, om du kollar på den. Den är liksom, den är hur fin som helst. Certifikat nummer 0769. Ja, det är faktiskt sjukt. Betyder det att det är liksom den 769:e myntet? Säkert. Men den är ju jävligt, den är ju pristint i alla skikten. Den där har inte varit i så här circulation. Wow. Nej. Det som är intressant här, varför jag tycker att de här mynten är extra roliga, det är för att det här är som att liksom öppna CS-cases. Att vi har ingen aning om värde på de här mynten. Alltså så här, du vet, det finns så jävla mycket mynt och så jävla mycket olika årtal. Mm. Så vi kommer liksom börja så här, gå igenom, tvätta, googla, lägga upp i en fil för att se. Och då kanske vi hittar något som är värt alltså mycket som fan. Jag har ju sån här, vad heter det? Sånt här silverputs ju, hemma. Ja. Det skulle jag sagt till, skulle jag ha tagit med mig. Hade ni kunnat fått dem jävligt så här blänkande med tejpbit och sånt. Kolla, jag satt och googlade på det här myntet. Vi hittar inga bilder, ingen info alls.
Och Ludde sa i morse när jag kom, han bara fan, använd ChatGPT. Så jag labbade in vad det hette typ. Och den gav en massa info på en gång. Och så bara, men ge mig mer tips, kan du skicka någon bild? Hur ser fram och baksida? Så jag beskrev bara hur den såg ut. Och då gav den mig, enligt dem där, exakt vad det var för mynt. Ja. Och vad det var för symbol på varje sida. Så du, nu vet vi exakt vad det är för mynt. Årtal, hela köret. Och vad stod det att den var värderad till på ChatGPT? Enligt dem, de har ju olika per skick. Mm. Men så här, det här kan vara från, säg inte okej skick, det är 4 000 till 10 000. Oh. Sen beror det på säljare och vart man säljer. Och... ja, just det. Det där är bra. Så tänker jag att bara det här myntet, säger ChatGPT, kan vara värt mellan 4 och 10 000 kronor. Och det finns inga bilder online på den, så den här är nog ganska rare. Och det är bra med tanke på att vi köpte ju hela myntkollektionen för typ 7 000 kronor. Så ja, det här ser ju väldigt lovande ut hittills. Så det här är bara första myntet vi har börjat med. All right, det är dags för lite så här lunch break mitt i jobbet nu i det här myntsamlingen. Vi kom till Robis grill här, Robis restaurang. Kolla här. Så blir lite shish kebab och kyckling och det. Så vi ligger på grillen där inne. Kolla här. Där har vi det. Aj, aj, aj. Det absolut bästa med den här restaurangen är att du får mycket mat, men också så har de så här salladsbuffé, du får med soppa och allting. 130 spänn. Det är prisvärt. Det här är riktigt bra. All right, maten är uppdukad. Som ni ser här är det lite, vad fan heter det här? Det är shish kebab, lite kycklingris, såser, bröd, linssoppa, sallad. Ja, kolla. Allt det här för 130 spänn. Det här är fan riktigt bra deal. Nu ska vi käka. Okej, låt oss testa. Vad gott det är. Fy fan vad gott. Mm. Jag är på väg hem från jobbet just nu och jag sa hejdå till Johan för att han sticker till sin sommarstuga imorgon och är borta resten av veckan. Och då sa han att han skulle slå mitt fiskerekord. Jag fiskade ju förra veckan på min sommarstuga och fick upp en gädda på liksom 1,2 kilo eller vad fan det var. Så Johan, tror du seriöst att du kommer få upp en större firre än vad jag visade upp i förra vloggen? Ja eller nej? Frågan är, hur många kilo större gädda kommer jag få från dig? Att jag kommer få en större, det är... Okej, okay, lova att om du får napp, så ska du räcka fisken och skicka en videohälsning till den här bloggen. Ja, det är garanterat. Ja, okay. Ja, men då kör vi. Bam. Lycka till, Johan. Tack. Vi ses på måndag. Det gör vi. Hej då. Tjena. Good fucking morning. Det är onsdag och vi är på väg till Stockholm. Jag har ett möte idag med Dreamhacks vd. De är lite intresserade av att se vad vi har att erbjuda när det kommer till den här Gen Z marketinggrejen. Så vi ska käka lunch med honom på BAP om typ en timme. Så jag behöver skynda mig lite nu. Jag ligger lite efter tidsplanen här. Och sen i eftermiddag ska jag ha ett möte med... ja, jag vet inte om jag kan säga vilka de är. Men det är en annan väldigt stort företag som också är lite intresserade av att höra vad vi har att erbjuda. Så att idag blir det lite consulting i Stockholm. Och sen blir det hem och redigera videos i eftermiddag. All right, jag är framme i Stockholm och jag hatar att parkera. Alltså på Östermalm vid lunchtid. För fan vad det suger. Jag åkte runt i typ 25 minuter och letar parkering. Jag tror att jag står rätt nu. Här är två handikapp och där står jag. Och där ser det ut att vara en vanlig. Men jag vet inte exakt om jag får stå där. Men vet du vad? Nu börjar mötet om typ... ja, 2 minuter känns, så jag har inte riktigt tid att tänka om jag får eller inte. Så ja, vi kör en liten gamla här. Det är väl 50-50 att vi får en böter. Men nu kör vi till mötet. All right, vi är färdiga på BAP. Och Anton var också med på det här mötet. Tjena Anton. Tjena. Nu är du med på YouTube utan att vi käkar. Ska vi hoppa av här? Ja, hoppa av här. All right. Och nästa möte blir Anton bänkad på. Så han får ta min bil. Anton, vi hörs sen. Ja, nu ska jag och Daniel på ett annat möte i alla fall. Så vi är här vid de här tornen. Nu kliver vi in på nästa möte. Vi är någon megastor lokal här. Vi försöker hitta ett litet labyrint. Och medan vi går, du vet, när vi satt och käkade lunch på BAP, så bara, du vet, jag ser en man komma gående på gatan. Det var coolt att se honom i IRL. Daniel Ek. Han kom där med en annan dude liksom, promenerandes. Alltså, han var fan lite jacked nu. Alltså. Han såg lite ut som Bezos. Alltså. Starstruck. Ja, lite starstruck. Daniel Ek, han är från Top G ändå alltså. Idag är det full fokus på videoredigering inför vårt vintage-drop. Det verkar som att jag är ensam på kontoret idag. Min gissning är att Ludde är och spelar golf nu, men Ludde ska fan ha cred. Jag såg igår kväll på kameran att Ludde var här och jobbade, så jag tror att han redan har gjort typ frakten för idag och lite sånt där. Ja, kolla där. Posterfrakten är klar. Och som sagt, idag så är det en riktig videoredigeringsdag, så jag ska bara sätta mig ner.
göra en kaffe och sen ska jag sätta mig här med hörlurar och bara börja redigera och fixa upp de här videorna. Jag har typ 4 videos. Det kommer ta mellan 6 och 8 timmar kanske att göra dem korrekt. Så jag kommer bara sätta mig och köra på en gång. All right, lite paus i redigerandet. Vi har hamnat på Happy Noodle här och William är tillbaka och ska jobba med mynten idag igen. Lägga upp lite annonser tror jag det blir idag. Fortsätta inventera. Men nu blir det lite noodles här till lunch. Så det är jävligt nice. Oh, är det 3N eller vad heter det? N3. Jag vill varna alla som hatar smask att kom inte hit, ät inte här. Fucking hell, jag fick precis ett meddelande från Lundberg och han skrev att han har fångat upp en gädda på typ 3 kilo. Alltså han skrev på Messenger, han har inte skickat någon bild eller så, inget bevis att han har fångat den. Men, alltså, jag vet inte fan, det är magkänslan säger att det är real news. Så att om Johan har fångat fisk och grej, då kommer det upp clips här efteråt på Johans fiskeäventyr. Och om det är som han skriver, om det stämmer, då är det bara gratulera. Då har Johan vunnit den här fisketävlingen vi pratade om. Va? Holy fuck! Ja, jag kommer. Jag har med mig våg, hov och allting. Vänta, vad säger du nu då? All right, det är löningsfredag och solen skiner i Västerås. Nej, det gör den inte. Det är duggregnet. Det här är den äckligaste typen av vädret man kan ha. För att det är liksom så här, jag vet inte, det är så små vattendroppar, så många. Så det känns som man går i en liksom lågintensiv pool här. Men det är sista dagen på arbetsveckan. Det betyder sista fraktdagen till kontoret. Kanske supporta Ludde lite grann. Nej, vet du vad? Jag tror inte jag kommer göra alls. Vi droppade i alla fall vintageväskorna igår och jag är fruktansvärt taggad på idag för att det kommer förmodligen bli bra sales idag. Vi har kört igång massa annonser och vi är helt enkelt jäkligt redo inför löningshelg. Så jag ska till kontoret nu, filma lite videos, klippa lite ads och sen så får vi se vad det blir mer. Men nu åker jag till jobbet. Jag var nyss förbi office och snackade lite. Det är hans sista vecka i Sverige. Han har ju bytt jobb så att han kommer dra tillbaka till Rumänien nästa fredag. Så vi håller på att planera med honom. Och eventuellt köra någon typ pokerkväll eller något och dricka lite peroni med Bogdan. Alltså vi har ändå kommit nära Bogdan de här åren. Han har liksom varit och levererat varje dag. Vi har typ stått och pratat med honom säkert 15-20 minuter om dagen senaste året. Och bjudit honom på kaffe varje dag. Han är jävligt skön. Vi har också köpt in ett par skor som vi ska överraska Bogdan med. Jag tror att det blir nästa video i så fall. Så jag måste bara connecta upp lite med grabbarna så att alla kan vara med och köra den här pokerkvällen. På en klocka i Linköping idag. Men problemet är att jag har ingen tid att åka till Linköping. Det är 2,5 timme dit, 2,5 timme hem. Jag kommer inte hinna det. Så en kompis till Ludde som bor i Linköping flyttar dit. Ska möta upp en kille om typ 1,5 timme i Linköping och köpa den här klockan. Under tiden nu, tills jag väntar lite att de ska mötas upp, så ska jag åka till skräddaren, hämta ut lite grejer och lämna in lite nya väskor som vi ska laga. Och sen ska jag förbereda för liksom content hela helgen, så att jag har jävligt bra TikToks, jävligt bra annonser och bara fucking tar över skiten alltså. Så redan idag har vi sålt typ 150k, klockan är bara, vad är det, 16 nu, så att det är riktigt bra start på löningshelgen. Så hoppningsvis kan vi nå kanske 250 000 idag. Så det ser lovande ut. Det ser ut som en väldigt bra och lovande dag. Vi är fan tillbaka igen. Det är varje vlogg och skräddaren alltså. Varje vlogg. Nu får vi en väska som är liksom, har lite hål. Så den här har ett hål i sig. Den har gått sönder. Så den här lämnar vi in och skräddaren. Ska fixa. Han smsade mig från Bali precis att han sitter på en bar eller på en restaurang som hade Clase Azul. Och det är min favoritshot. Det är så bra tequila. Så han bara, den är fett billig här. Jag bara, vad kostar den? Han bara, 300 spänn för en shot. Och det är ett bra pris för en shot Clase Azul. Så jag sa till Melker, eller jag swishade honom 300 spänn och bara, ta en shot nu. Och så skrev jag bara, jag vill ha en videohälsning. Och sen så fick jag svar att han redan hade tagit shotten. Han hade glömt att göra en videohälsning. Fan, det blåser lite. Så jag swishade ytterligare 360 spänn och bara, tja, bjud alla på en varsin shot. För en shot där kostar 60 spänn, en vanlig skitshot. Så nu ska jag göra det och han sa att han skulle skicka en videohälsning. Så förhoppningsvis får vi en videohälsning efter det här från Melker, hur han har det i Bali. Han har borta 2 veckor, vi saknar Melker. Kom tillbaka snart. Här kommer videohälsningen. Hoppa! Vi är kort från Bali för fan!
Här sitter vi och Fredrik swishar mig för att köpa shots för alla grabbar här. Det är ett helvete. Tequila också, fy fan. Men, nu kör vi. Och en över till mig. Hoppa, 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 hoppa. Ett, två, tre, hoppa! All right, vi har hamnat på Västerås bästa restaurang nu. Det här är bästa sättet att avsluta fredagen. Med lite tacos, vi har lite lax, vi har lite beef, friterad avokado och friterad kyckling. Och sen har vi lite nachos och lite corn ribs. Så ja, det här är blivit en matkanal nu. Men fan, det är en del av mitt liv liksom. Så vi creamar på lite här. Lite... Så säger vi bon appetit. Jag vill tacka alla som har kollat på den här veckans YouTube-video. Jag kan säga så här också att mynten, det kommer uppföljelse nästa vecka på hur det har gått. Men precis när den här videon är ute så har vi släppt lite annonser på Tradera. Så om någon är myntintresserad så finns det budgivningar länkade i min Tradera här i bion på YouTube-videon. Så in och kolla på mynten. Får vi se om vi får profit på den här. Det kan bli lite kul att följa, lite side mission. Och återigen, vi ses nästa onsdag. Tack för att ni har kollat. Tjena, tjena.